Hur mycket kan du egentligen påverka ditt barns språkutveckling? Ny forskning visar att bebisar förstår mer än vi tidigare trott. Du som förälder kan påverka din barns språkutveckling jättemycket. Så här på Stockholm Baby Lab då forskar vi om barns språkutveckling och vilka faktorer som påverkar barns språkutveckling. Det är ju mellan 1 och 2 år att barn börjar prata på riktigt. Men grunden för detta läggs ju under första levnadsåret. Och det är där vi kommer in med våra studier. Vi tittar på hur barnens hjärna i 6 månaders, 9 månaders ålder reagerar på upprepningar av nya ord. Och på så sätt lär sig dem utan att kunna prata än. Forskarna använder sig av en så kallad EEG-mössa för att läsa av barnets hjärnvågor. Jag håller på att preppa mössan här så att alla elektroderna ska vara i rätt mössstorlek för den här bebisen. Hur kan ni se att ett barn har lärt sig ett nytt ord? Vi återupprepar ordet många gånger och i hjärnvågor så blir det mycket reaktion när det är nytt och oväntade saker som händer. Och sen när man börjar vänja sig och känna igen ordet, då blir det mindre reaktioner. Hur ser det ut, Petta? Det ser bra ut overall. Det är några elektroder som sitter dåligt. Det är FC2 och CP6. Ja. Vår forskning kan bidra till att visa att spädbarn kan så mycket mer än vad man tror. Och de lär sig jättemånga ord så pass tidigt. Och att det räcker med bara 4 upprepningar, det är helt fantastiskt. Ja. Nu är inspelningen igång och jag sätter igång ljudet. Lyssna på det här. Buppan. Har du sett buppan? Har du hört buppan? Titta på det här, buppan. I studien är det viktigt att vi använder ord som barnen inte har hört förut. Därför valde vi lågfrekventa ord som till exempel buppan. Så att barnens hjärna har inte exponerats för det förut. Så det här är ordigenkänningseffekten. Den blå kurvan, det är responsen på de ord som har upprepats många gånger. Och den röda kurvan, som är större då, det är orden som inte hade upprepats. Så att man ser att upprepningen gör att reaktionen blir mindre. Rangopp. Barn utvecklar sitt språk genom människor kring dem. Alltså, när man pratar med sitt barn så bygger de sitt ordförråd och lär sig konstruktioner i språket och gör dem redan mycket tidigt. Alltså, de börjar långt innan de kan prata själva. Det är ju också enligt WHOs riktlinjer att begränsa skärmtid under 2 åren. För det är då det levande samtal som är viktigt. Det är viktigt att småbarn inte agerar med människor, inte med skärmar. Hej, välkomna! Ja, ja. Oh, vilket svar! Och här i labbet kör vi just nu en preferensstudie som kan visa att barn föredrar att lyssna på barnriktat tal framför vuxenriktat tal. Har du hört? Ränker. Man har sett i tidigare studier att barn lär sig ord bättre när de presenteras på barnriktat sätt. Och barnriktat tal, det är något som man gör per automatik när man pratar med ett barn. Och då blir rösten lite ljusare, gladare, melodiskare och man pratar lite långsammare och kanske gör större pauser. Lyssna på det här. Länsar. Vi är ju intresserade av talstilen. Om de lyssnar mer till det barnriktade eller det vuxenriktade. Lyssna på det här. Buppan. Titta på det här. Pentan. Lyssna på det här. Buppan. Titta på det här. Pentan. Vi tror att vi kommer kunna visa betydelsen av barnriktat tal med alla dess aspekter för barns språkutveckling. Man behöver vara mån om den tiden, den vaken tid som man kan tillbringa med sitt barn. Småbarn sover mycket och den tiden som man har, då är det viktigt att man samspelar med barnet. Man har inte agerat med barnet. Det är inte kasta bort tiden när man tittar på plattor och sånt.